Hej allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Och i den här videon tänkte jag berätta om hur vädret ska nu de senaste månaderna. Hur det ska vara kallt. Just nu ska vi ta bussen. Så är det. Här är det. Ja. Så är det. Ja. Så är det. Nu är det ganska kallt den här morgonen. Jag fryser inte bara med öronen, annars inte. Nej. Ja, jag ska bara berätta att det ska vara kallare nu på morgonen. Ja. Ja. Yes. Ja, men jag har inte kommit än. Nej. Ja, men då, det var det jag skulle berätta i den här videon. Gilla och kommentera och prenumerera. Så klicka och dela så missar ni alla nästa video. Hej då.